Jag fick känslan av att han var en snäll farbror. Socialdemokratin har gått från en ideologi med arbetaren i fokus till att vara ett akademiskt projekt som arbetar med att ge bidrag. Där är det en stor väljargrupp som Socialdemokraterna har, och en stor annan väljargrupp är de som får bidragen. Och då har du en tredjedel. Till och med Ingvar Carlsson, som jag en gång pratade med, så upptäckte till min fasa. Hej alla dissidenter och vanligt folk. Jag heter Per Ström och är oberoende dissident. Dagens film handlar om sossarna. Hur de gick från att systematiskt bygga upp ett välfungerande och rikt folkhem till att istället ägna sig åt att rasera bygget och förstöra Sverige. Jag intervjuar en person som har sett stora delar av den här processen inifrån. Peter Wallenskog föddes in i socialdemokratin och blev SSU-ordförande på gymnasiet, alltså ordförande för ungdomsförbundet. Han har träffat 3 socialdemokratiska partiledare. Sen såg han hur partiet successivt började urarta. Idag berättar Peter, exklusivt för Nu fan räcker det, om de olika stegen i den förfallsprocessen fram till dagens rent katastrofala socialdemokrati. Peter Wallenskog, i din ungdom var du socialdemokrat, och då satt du och pratade politik ett par timmar med Tage Erlander. Ja, det var på en Bommersvik-utbildning. Och Tage Erlander, han var där, det var 79, jag var 18 år. Och december, en intressant, trevligt gäng, Tage Erlander kom dit plötsligt och fick möta honom i 2 timmar. Och vi pratade allmänpolitik, han gick igenom olika frågor som han tycker vi skulle tänka på. Och rent politiskt, vad är det viktigaste du tog med dig från mötet med Erlander? Det viktigaste var att gör din plikt och kräv din rätt. Ett klassiskt gråsoseperspektiv. Och det kunde jag känna mig hemma i. Och med det perspektivet så var det också frågan om vad är viktigt i samhället. Energifrågorna till exempel, den kom ju fram som en viktig del i det hela. Och dessutom, jag blev inspirerad av mötet. Han var en varm människa. Det var en behaglig stämning i rummet. Jag fick känslan av att han var en snäll farbror. Samtidigt så var han ju en driven person. Och jag blev inspirerad av mötet. Och det ledde fram till att jag läste hans 6 memoarer. Och hans med sina ministrar under de här 24 åren som han var statsminister, hur han verkligen såg till att energisystemet i Sverige byggdes upp som komplement till det som man började 1920 i norr med vattenkraften, så kompletterade han ju med kärnkraften. Och hela den berättelsen och vad som var viktigt med just att arbeta, gör rätt för det men kräv också din rätt, det fanns med. Det gjorde intryck. Du träffade också lite kort Olof Palme. Vad var skillnaden mellan dem som person? Ja, mötet med Olof Palme var mycket kort. Han hade ont om tid. Alla ville prata med honom. Och samtidigt så fick han den där känslan. Det är ju bara min känsla, det är min berättelse. Men att han det var mer en kall. Mer kall än distans. Så jag höll naturligt en distans till Palme och fick inte den här känslan av samma värme. Tryggheten med, ja, man kan säga tryggheten var där med Tage Erlander. Palme mer karriär, kan man väl säga. Det var den känslan jag fick. Peter, du har gjort en personlig resa vad gäller inställningen till socialdemokratin. Och jag tänkte formulera min fråga så här. Hur urartade socialdemokratin? Ja, min resa började med att jag växte upp i en gråsossefamilj. Framförallt min mamma som var danska. Hon kom från arbetarhem riktigt. Gråsosseinriktningen påverkade mig mycket och den var sund. Och det var just det där. Arbetar ju rätt för det men kräver också den rätt. Det fanns med.
Jag blev aktiv SSU-ordförande och jag var det på gymnasiet i Ljungby, Sunnerbo. Sunnerbo gymnasiet. Det var lite speciellt för det var ganska konservativt, men jag var det och drev de socialdemokratiska frågorna och det här perspektivet. Samtidigt så kunde jag ju notera också att det smög sig in det var en skepsis mot företagandet redan då, kunde jag notera i det eller SSU-leden, där företagandet och företagaren, jag ska inte säga misstänkliggjordes, men det var definitivt ingen person som man frammanade, utan snarare byggde en konflikt kring. Och jag gjorde ett specialarbete på gymnasiet om, jag läste ekonomi och då gjorde jag om promsen och det som sedan skulle bli förslaget om löntagarfonderna. Och då började jag tänka, är det så bra att, är det så klokt att ta av företagarna sina företag, och vad är det som driver utvecklingen? Redan där började jag lite grann ifrågasätta det. Vad är det för rörelse? Vad är det för någonting som drivs inom SSU och inom socialdemokratin? Jag tittar lite vidare här i lite tankar som jag har formulerat. En liten utveckling där kan jag göra, att när jag mycket senare i mitt liv hade bytt sida, för jag gick med Moderaterna långt senare i livet i Täby. Och då var det en socialdemokratisk politiker där som var konkurrent. Vi försökte få så många röster som möjligt. Och han, jag stod och snackade lite med honom. Och han tyckte att han var inte alls emot företagandet, men han var emot företagarna. Och för mig så representerade det rätt väl vad socialdemokratin, det här med havererandet. Individen, det krävs ju människor som tar initiativ och som har möjlighet att blomma ut. Och det var mer den här känslan av att du skulle vara en kugg i ett maskineri, förutom toppen naturligtvis som bestämde. Och i den meningen så var det ju mer och mer elitism som jag kände av. Om du uppskattar det jag gör, så stöd gärna min kanal ekonomiskt. Då har jag möjlighet att fortsätta göra filmer, och du stödjer kampen för att rädda Sverige. Ditt stöd betyder mycket för mig. På den här Bommersvik-kursen som jag gick, där jag mötte Tage Erlander, då var det ju utbildning om, fick inblick i hur Gunnar Sträng kämpade. Hur Gunnar Sträng kämpade för att organisera arbetarna. Och det möte som han fick med brukspatronerna på den tiden, det var ju 30-40-talet eller någonting som han får runt, var det väl. Och han gjorde ett gediget arbete och organiserade arbetarna mot många odds. Och där var det en viktig bild som kom fram, där brukspatronerna, de hängde upp bilder på arbetarna som organiserade sig. Och de kom, det var dåliga människor, tyckte brukspatronen. Det skulle man absolut inte göra. Och det kämpade ju Gunnar Sträng och hans arbetarrörelse på den tiden mot, för att organisera. Och bildningsidealet, detta med ABF, arbetarnas bildningsförbund, arbetarna skulle verkligen utbilda sig, kunskap, makt och så vidare. Det var ju fina rörelser som man tog tag i och lät växa fram. Och det är samma sak med Konsum, KF. Det var ju för att en arbetare skulle ju inte vara i skuld. Du skulle inte vara i skuld till brukspatronen, så att du blev beroende av det. Och det var också en hållhake för brukspatronen att ha makten över människorna. Och så det var ju en fin rörelse. Och Konsum, för att förtydliga, det är det som heter Coop numera. Det är riktigt, Coop. Som en liten parentes kan man säga att det var ju svårt för Coop att föra in kreditkort. Alltså konto, för det satt ju så djupt i själen, men man ska inte ta lån. Va? Och det var naturligt, och då ska man kunna sin historia där.
Sen upptäckte jag lite senare, för att jag utbildade mig till officer och jag jobbade som officer ett tag. Och sen så började jag plugga på Handels och däremellan hade jag 1,5 år. Och då körde jag buss i Stockholm. Och det hade jag som extra knäck när jag pluggade på Handels också för övrigt. Och när jag var på den där bussgaraget Hornsberg i Stockholm så upptäckte jag till min fasa, får jag säga, hur fackordföranden i den här lokala avdelningen hade satt upp bilder på busschaufförer som inte ville organisera sig. Och det är ju förfärligt. Och jag gjorde kopplingen direkt till det Gunnar Sträng råkade ut för de som ville organisera sig. Och då tänkte, herregud. Alltså med brukspatronerna som satt upp bilder på de som organiserade sig. Ja, precis. Precis, och så brukspatronerna gjorde det. Och nu är fackföreningsordföranden och fackföreningsrörelsen, de sätter upp bilder på de som inte organiserar sig och inte betalade medlemsavgiften till och direkt kopplingen till som tvångsanslutningen nästan. Va? Och de verkligen sa ifrån sig. Och då, jag reagerade mot det där, för det är ju ett översitteri faktiskt, ett slags förtryck, omvänt förtryck, tvärtom. Och när jag tog upp det med fackföreningsgubbarna, så det kan jag säga, det var ju inte populärt. Jag ifrågasatte det där. Är det här riktigt bra? Ligger det i linje med vad arbetarrörelsen tycker? Och så, det, så att, nej, jag la ner och pratade om detta, men det var inte populärt. Det gjorde ett stort intryck på mig att cirkeln var sluten. Och där kunde jag ju känna att någonting är inte riktigt som det ska vara. Vad är det goda i det här? Jag kommer också att tänka nu i min resa, så kommer jag också att tänka på detta med skolpolitiken. Jag var på ett möte på 80-talet på något arbetarkommunsmöte, Baldakinen i stan, och mötte massa olika människor, och jag ska inte nämna några namn, för det är inte viktigt, men då kom det ju fram en bild där att vara lärare är ett kall, lönen var inte så viktig, mer att du ska genomföra den här utbildningen, och individen är en kugge i maskineriet. Och det ledde fram till tankarna att nu ska vi kommunalisera skolan, vilket Göran Persson gjorde, vilket jag var mycket emot. Jag förde ju fram mina tankar i de diskussionerna att lärarna ska, jätteviktiga för kunskapsöverföringen, det ska vara bra löner, kompetent folk, kunskap och makt och hela den biten. Nej, det tyckte de var reaktionärt, så att det fick inte gehör. Och sen så skedde kommunaliseringen. Nu ville Socialdemokraterna nedvärdera lärarna? Ja, det skulle jag vilja säga. Framförallt de lärare som hade den höga statusen, den långa utbildningen, de påkostade utbildningarna som var auktoriteter. Det ville man någonstans ta bort. I alla fall så förde jag fram de tankarna och visade med mig. Men den debatten förlorade vi. Kan det här med att ta bort lärarna som auktoriteter ha bidragit till skolans haveri? Det menar jag att det är. Det var ett stort misstag att låta den här reformen ske med kommunaliseringen, och att inte satsa på lärarna med bra löner, bra villkor och med det gamla ABF-idealet. Man gick ifrån allt detta, upplevde jag. Det var dåligt. Så att och skolan, vad är det? Vi är pisade. Vi har gått från plats 2, 3, 4, 2 år efter år ner till plats 55. Och man fuskar med residualen. Man har 11% som inte svarar, och då tar man bort dem. Alltså för mycket. Alltså man fuskar ju i de här systemen idag, och det är inte bra. En annan sån Tage Erlandsk och Per Albin Hansson inriktning var detta med egna hem. Och där det var Per Albin-hus och funkishusen
att arbetaren fick möjligheten att bygga upp sitt eget ägande. Det var någonting fint och det tyckte jag var bra. Som, du vet, ung gråsosse kan man ju säga då. Och det där, effekten av detta blev ju att arbetarna blev ju borgerliga. De blev ju borgerliga. Och där kunde jag uppleva under 80-talet, 80-talets mitt och andra halva, att socialdemokratin, som jag upplevde den, det här är ju min berättelse, det var en sanning och sådär, men det är min upplevelse, att man ville ju inte ha arbetarna borgerliga, för då tappar man ju kontrollen över dem. Och där skedde en förändring, där socialdemokratin blev kapad av en akademisk elit, kan man väl säga det, för elit inom citationstecken. Man kan ju diskutera vad de har för utbildningar och liknande, men det blev ett skifte som man gick ifrån sina rötter, tycker jag, med att vara arbetarpartiet. Arbetar ju rätt för det, och arbetar och gör den plikt, men kräver också den rätt, den här som kommer tillbaka hela tiden. Och då var det mer frågan om bidrag. Och jag upplever att den här eliten, så kallade eliten, det har blivit ett bidragsparti. Och många andra som då är avnämare av bidragspartiet är ju bidragstagarna. Så socialdemokratin har gått från en ideologi med arbetaren i fokus till att vara ett akademiskt projekt där stora mängder människor arbetar med att ge bidrag och andra människor tar emot bidragen. Två stora väljargrupper för Socialdemokraterna. Du sa förut att sossarna numera är ett parti för de som delar ut bidrag och de som tar emot bidrag. Ja, jag ser det så. Naturligtvis inte alla, men i stora drag så är det rätt mycket så. Till och med Ingvar Carlsson, som jag en gång pratade med, sa det, att faktiskt kommer jag tänka på nu, att han, ja, det var, vi har nog gjort något fel, att vi har glömt att driva linjen inom partiet, att för att det ska bli ett välstånd krävs att man arbetar. Han sa faktiskt det. Oerhört intressant. Ja. Det kan ju lite grann vara en nyckelpusselbit till Sveriges pågående undergång. Ja, jag tänker mycket på det. Var är Sverige idag? Vart är vi på väg? Och är det så att Sverige inte, ska man säga, ganska så snabbt hittar tillbaka till detta med att arbete leder till välstånd, så löper landet en stor risk att det faktiskt går åt helvete. Alltså det går ju inte att bortse från den risken. Jag tycker det är ganska tydligt. Jag säger inte att det blir så här, och det går att motarbeta, men det krävs också tydliga tag. Och jag ser ju inte riktigt att en socialdemokrati som har både tappat kompassen, tappat kopplingen till de grundläggande ideologierna som jag har pratat om, och med den bidragsinriktning som är nu, med en okontrollerad migration dessutom, med helt andra värderingar som kommer in i samhället. Jag ser inte riktigt hur socialdemokratin idag kan vara en kraft att ta tag i de problem som finns i Sverige. Du sa också att socialdemokratin började bekämpa kristendomen. Ja, det kunde jag uppleva som del av den här resan. Säg att jag var aktiv under 70- och 80-talen. Så. Sen så hoppade jag av och bytte sida. Och då upplevde jag att det fanns en strävan bland många ledande socialdemokrater att vi ska skilja på kyrka och stat, det ska vara det sekulära. Och det är väl okej. Men jag upplevde dessutom minst sagt en stor kritik om kristendomen, och nästan att många tyckte illa om kristendomen.
Och istället för att hedra kristendomen som vaggan för människans frihet, som det ändå har blivit i Europa och norra Europa, framförallt med protestantismen. Men det var en annan religion som socialdemokratin gick i partnerskap med istället? Ja, det är det. Det blev det. Och jag reagerade över vad är det för samarbete som man initierar med muslimer. Ingenting ont om enskilda muslimer, det är inte det, va? Men då visade sig att Broderskapsrörelsen 1999... Kan du förklara vad den är? Ja, Broderskapsrörelsen är troende socialdemokrater, kan man säga. Alltså kristna? Kristna, ja. Och Broderskapsrörelsen ändrade namn sen till Tro och Solidaritet. Och 1999 så ingick man ett avtal med... Jag tror det var Muslimska rådet. Jag är lite osäker på hur förkortningen är där. Men det dokumentet har jag och det kan jag skicka till dig. Och då visade sig att där ingick, läser man det så ser man att Socialdemokraterna började samarbeta med, alltså Broderskapsrörelsen, det vill säga en gren av Socialdemokraterna, började samarbeta med muslimerna för att få in så många muslimer på den och den befattningen, så många i kommunfullmäktige, så många in i olika demokratiskt valda församlingar. Och det fanns inslag i det samarbetet där vissa socialdemokrater tyckte att det här, som jag har förstått det, tyckte att det var en koppling till vissa islamistiska delar och grenar och människor som också var med i det här. Och det där var inte riktigt bra. Och om jag inte helt är fel ute så tror jag det var så att Carina Hägg, en duktig socialdemokratisk kvinna, släppte information om det här. Och när det blev publikt så blev det lite skriveri om det hela, men inte så mycket som det skulle kunna bli. Och därefter så blev hon inte sen invald igen i riksdagen när hon satt som riksdagsman. Så kan det gå när inte haspen är på. Ja, och det jag reagerar över detta och har reagerat och reagerar över, det är att socialdemokratin... Med den kopplingen till folkrörelser, om vi ska ta den delen, vet folkrörelsen med nykterhetsrörelsen, alltså kristendom, alltså det finns ju en kristen tradition också, folkrörelse, den delen, nej det skulle man inte ha, det är väl fine, men att inleda ett samarbete med muslimska organisationer och islam samtidigt på den nivån, jag fick det inte att gå ihop riktigt och har ifrågasatt det. Och hur togs det emot när du ifrågasatte det? Ja, det var väl ungefär som när jag ifrågasatte fackordföranden varför man ska hänga upp människor som inte vill organisera sig, varför de ska på något sätt brännmärkas. Lite hårt uttryckt kanske. Det här var ju inte så populärt heller. Lyckligtvis får väl också säga att det finns inom socialdemokratin idag folk som faktiskt fortsatt kämpa för att vara kritiska, som jobbar mot den här utvecklingen. Och det tycker jag är bra att det finns. Du har också berättat om tankar du har kring socialdemokratins inställning till kärnfamiljen. Ja, kopplingen till skolan som jag nämnde lite grann om och institutionaliseringen av uppfostran av barnen. Jag tänkte inte på det så mycket då. Men när jag själv fick massa barn, jag har 5 söner och så var föräldraledig med dem i 2 år, då insåg jag ju värdet av att det finns en mamma och en pappa. Jag vet att det finns andra konstellationer också. Jag har ingen värdering i det, men jag kan i alla fall konstatera utifrån mig själv att det är viktigt med en mamma och en pappa. Och när socialdemokratin satsade på att bygga ut dagis som sen blev förskola och institutionaliserade barnen, blev det en kraft att bägge föräldrarna skulle jobba. Barnen ska någon annan ta hand om. Och då blir det ju som att barnen är utsatta för risken att bli påverkade politiskt och med värderingar.
Och där måste jag säga det av min erfarenhet med sönerna, att de, ju yngre de blev, desto mer påverkande skolan blev det med vad ska man säga, politiskt korrekta åsikter och värderingar som de skulle ha. Så jag har haft många diskussioner med sönerna och tagit mig tid för det. Och det är de glada för idag. Menar du att det pågår en propaganda i det svenska skolväsendet riktad mot barnen? Ja, det är en bra fråga. Jag ska inte säga som att det är generellt över hela linjen. Det är för att dra det för långt. Men det finns det absolut. Och lärarkåren som har blivit... Ja, med risk för att jag sticker ut hakan lite här. Med tanke på att det är så många kvinnor som är lärare och det kollektivet. Så har det blivit mer och mer inslag av det. Så att det finns politiserande inslag i skolan och det gäller att du som förälder, det är min uppfattning, att du som förälder faktiskt är medveten om det och följer upp vad sker i skolan, vad är det för resonemang och hur parerar du det? Och som förälder så kan du ju inte sitta och vara ute på, tycker jag då, det är ju en åsikt, det är ju så, det var det gör ju som man vill, va? Men det är ju väldigt viktigt att du som förälder är närvarande med dina barn och deras utveckling och också vad är det som pågår i utbildningen, vad är det för tankar och värderingar som är i skolan och att faktiskt vara lite medveten om det. Socialdemokratin har alltså urartat. Finns det något hopp för socialdemokratin, tror du, Peter? Vilka tuffa frågor du ställer, Per. De är bra. Ja, om det finns hopp för socialdemokratin. Det finns grenar av socialdemokratin som jag tycker har de här konservativa inslagen och konservativa värderingarna. Jan Emanuel är väl en sån som jag tycker är, som är ganska känd och som har många sunda värderingar som han för fram. Det gäller att den falangen, om jag uttrycker det så, tar befälet över socialdemokratin. Jag är tveksam om de lyckas med det, för de är så få. Det är så stort det andra. Och ska jag ge en prognos så tror jag att det är lite kört för socialdemokratin. Jag tror att den svenska socialdemokratin kan råka ut för den här passokifieringen. Ja, den har jag ju väntat på i många år, men hittills har vi ju inte sett röken av den. Nej. Vi kanske ska förklara vad passokifiering är. Ja, det grekiska socialdemokratiska partiet som tänkte att de skulle få 45%, eller de alltid fått, och så gick de till val och de behandlade ju väljarna som skit, höll jag på att säga. Och så fick de 5% i valet, typ. Men det svenska folket är ju ganska mycket mesproppar som inte ställer sina politiker mot väggen. Det är väl därför de accepterar det här och ändå fortsätter rösta på sossarna. Ja, svenska folket är i hög grad ett bekvämt folk. Det är faktiskt farligt. Bekvämlighet leder till the silent majority. Och om du som medborgare och svensk inte engagerar dig och tittar på vad är det politikerna gör, så lägger du ju makten i andra händer. Och då kan ju narcissister och människor som kanske inte vill samhällsutvecklingen det bästa och som kanske inte är kompetenta ta makten. Och jag kan också se att det finns förklaringar till det utifrån att Sverige, vi har inte haft krig i 215 år eller vad det är, och 10 generationer, det rullar på, har det ganska bra. En vinklad media, kan jag tycka, slutade köpa DN för många år sedan, slutat köpa Svenska Dagbladet också för den delen och titta på olika kanaler, läser lite också från dem där. Men den här, vad ska man säga, passiviteten och tron på att människor som leder automatiskt är goda, för så har det varit, den är mycket farlig. Det har ju svenskens bekvämlighet som det finns förklaringar till. Så här behöver svensken rycka upp sig. Kommer svensken att göra det? Jag fruktar att innan svensken kommer göra det så kommer det att bli mycket, mycket sämre.
Och tittar vi, jag har gjort en liten lista här, tittar man på vad Socialdemokraterna, den här som du var inne på, kraschen för socialdemokratin, vilket det faktiskt är, tycker jag. Jag kan ju känna en viss sorg över det där faktiskt, att gråsosseriet dog, va? Mona Sahlin står och säger det finns inget svenskt och sådana saker. Det är ju förfärligt alltså. Det finns ju jättemycket fint svenskt. Man har ju kastat bort det här inom socialdemokratin och en del andra partier också för den delen. Men skolpolitiken har man ju misslyckats med. Försvarspolitiken, 4% BNP nu på väg till 1,5, men verkligen dåligt. Näringspolitiken, rättssystemet med rötter från 68-rörelsen och det milda systemet som jag har ju varit nämndeman och jobbat som biträdande övervakare i många år, va, och haft många klienter. Rättssystemet har ju havererat. Jag brukar säga det att poeter och kriminellt belastade människor säger sanningen. Du har alltså jobbat med kriminella i fängelser? Ja, i fängelser och när de har kommit ut ur fängelset för att få dem på rätt köl. Och det går inte att frälsa alla, men jag har varit tillsammans med mina fantastiska klienter varit ganska framgångsrik i det faktiskt. Och vad är det för sanning som de här kriminella du har träffat har sagt? Ja, vissa har varit kriminella, andra har ju då varit ex-kriminella för tydligheten, så man har kommit vidare och sen går man under behandling och där har jag ju kommit in. Där säger flera av de tidigare kriminella, mina klienter, och en del är ju helt rena idag, vilket gläder mig. Jag har kontakt med en del som tar kontakt med mig. De har ju sagt det här, att det håller ju på att gå åt helvete. För att, hör och häpna, flera av klienterna har sagt att vi behöver mer riktiga poliser. Det har alltså flera av mina klienter sagt. Där ser man. Ja. Jag blev häpen första gången, men sen blev jag inte häpen längre. För att de vill ju ha struktur, ordning och reda. Många av de här kriminella har ju sagt vartåt samhället går, med kaos och ökad okontrollerad kriminalitet och ett samhälle i förfall. Men. Så att rättssystemet, migrationspolitiken med oreglerad migration, det var ju... De tar tag i landet, det var ju reglerad migration han ville ha. Men det har man ju helt gått ifrån. Och där har ju Socialdemokraterna kört helt i diket. Och det gjorde ju faktiskt Reinfeldt också. Nu försöker ju den här nya regeringen räta upp det här. Och det tycker jag är bra. De försöker i alla fall. Får vi se. Jag hoppas att de lyckas. Och den ekonomiska politiken också med skuldfällan och i stort sett negativ BNP. Det har jag sett länge komma. Det går ju inte att ha så många människor som inte jobbar och så stor andel analfabeter som det är och så vidare. Och den här kriminaliteten. Titta på svensk kronkurs. Jag som numera bor i Danmark. Kostar 1,55, 1,60 att köpa en dansk krona. När jag var liten och åkte med mamma och pappa till Danmark kostade en dansk krona 63 öre. Det där det är ju ett haveri för Sverige som land. Ja, det är det. Det är ett fruktansvärt haveri och någonstans ett svek mot svenska folket att en kronkurs, det är ju som ett, Sverige är ju som ett slukhål jämfört med länderna runt omkring och i Europa och man sjunker ju bara ner och det bara rullar på. Och nu börjar ju folk se det här och känna av det. Det är förfärligt. Det är sorgligt. Och ändå så röstar en tredjedel av svenska folket på socialdemokratin. Ja, och där har vi varit lite grann inne på det. Vilka är kärnväljarna? Nu generaliserar jag lite, man har tittat lite på olika sådana mätresultat. Men andelen som ger bidrag från den offentliga sektorn, inte minst, det är väl en stor andel kvinnor som arbetar i den offentliga sektorn, som arbetar med att ge bidrag. Där är det en stor väljargrupp som Socialdemokraterna har. Och en stor annan väljargrupp är de som får bidragen. Och då har du en tredjedel. Vad hade Tage Erlander sagt om han hade kunnat komma tillbaka till Sverige för en dag och beskåda hur det är nu? Ja. Så här. Det som gjorde ett intryck på mig med Tage Erlander utifrån den här varma personen han var och de värderingar han förmedlade var just den konsekventa satsningen på att bygga upp ett fungerande energisystem som låg till grund för välfärden.
är det någonting jag blivit riktigt jävla förbannad för, ursäkta uttrycket, så var det när Socialdemokraterna var med om att lägga ner 4 fungerande kärnkraftverk. Utöver Barsebäck 1 och 2, okej, det var ju kompromiss mot Danmark där, Köpenhamn. Men att man lägger ner 4 kärnkraftverk som socialdemokratin, Tage Erlander och andra som förstod vad som är grunden för välfärden. Att man lägger ner fungerande kärnkraftverk. Och dessutom en miljörörelse som snackar om koldioxid. Neutraliteten, den var ju helt koldioxidneutrala och dessutom hög säkerhet. Där blev jag riktigt förbannad och kände, nej nu jävlar, ja, som du brukar säga, nu fan räcker det. Det där var ett grundskott och det här äventyrar ju. Ja, jag tror att Tage Erlander, för att svara på den frågan, skulle han se det här? Det kanske han gör i himlen, jag vet inte. Men han skulle ju vända sig i sin grav. Han vände sig i sin grav att man har destruerat så mycket fint som Socialdemokraterna faktiskt har varit med om att bygga upp. Är det något mer du vill säga, Peter? Ja, det här är ju min berättelse. Det är ju inte någon hel sanning. Det är min berättelse. Man får ju ta den för vad den är. Det gäller att var och en tänker själv, skulle jag väl säga. Tänk själv och våga säga vad du tänker och ta debatten. Det är viktigt att var och en i Sverige idag flyttar fram positionerna. Det är först då Sverige kan gå åt rätt håll igen. Skriv gärna upp dig på mitt nyhetsbrev. Det finns en länk i beskrivningen här nedan. Och som sagt, om du uppskattar det jag gör så stöd gärna min kanal ekonomiskt. Då har jag möjlighet att fortsätta göra filmer och du bidrar i kampen för att rädda Sverige. Ditt stöd betyder mycket för mig. Ha det gott, vi ses i rutan. Kampen går vidare. Nu fan räcker det!